Svår boll från Mjällby mot Lidman. Som gör det där skickligt, härligt. Pascal Sint, så får vi skottläget då. Ja då! Oh! Vilket vackert mål! Och det var Dick Lidmans nedtagning här som skapade den här chansen till Pascal Simpson. Och som sagt, en härlig inramning till den här matchen. Hoppas att matchen lever upp till alla förväntningar, då blir det en kanonmatch. Cirka 500-600 greker finns här, men de syns och hörs just nu inte särskilt mycket när AIK, hemmalaget, hälsas välkomna av sin trogna publik. Det är ofta stor publik som ni vet numera på Råsunda. Sådär ja. AIK får ihop en 4-5 passningar och bra sådana. Novakovic. Ja då! Ja. 1-0 till AIK! Suveränt! Det är Borsa Novakovic. Och jag undrar jag vad målvakten tänkte på. Han bara stod och tittade på. Ja, han blev helt överraskad över att Neboska sköt där. Och det var naturligtvis ett jättefint beslut av Neboska. På en kvart. Bra spärspass till Andreas Andersson. Och kommer han in och han gör en dragning. Och han gör en dragning till! Och han gör... Vilket mål! 1-1! Och det är rätt gubbe som får göra det. Och vilken passning av Novakovic! Vilken underbar passning och vilket solonummer! He's back in the game! Ja, det är det väl igen. Bra gjort av Ola Andersson, du får svara på det sen. Andreas Andersson i djupled, hinner han den? Ja, det gör han! Och så är det mål! Oj, vad vackert! En sån liten lättare. Bara en liten push på bollen. Och så gör han sitt andra mål. Och det är 2-3. Så är det gant. Abelardo. Ola Andersson, fin liten dragning. Fram till Kärnström. Ut med den till höger. Och så tillbaka. Och Novakovic skjuter i! Oj, ja! Oj, oj, oj! Neboša! Novakovic! Kommer förbi Keun en gång och så måste vi skjuta. Nej. Det är bra gjort av Novakovic. Sen har han fått till inlägget ordentligt bara. Nordin bryter, Ola Andersson. Dela fram till Nordin. Ingen som fall. Vi skjuter han i mål! Christer Nordin! Ola Andersson passade! Det hela börjar ju med Novakovic ut på vänsterkanten här som gör det mycket bra. Men missar inlägget, men AIK behåller trycket och bollen. Så har vi sånt här inne på plan. Streaking kallas det väl för på... Ja, det gjorde det förr i tiden. Jag kan inte tänka mig det bytnamn. Men det är en bra beskrivning när du sa att vi har sånt här inne på plan. Han spelar inte i vare sig Elfsborg eller AIK. Och han har väl gjort sitt för den här matchen. Han spelar i en klass för sig. Vi ska se om våra producenter av grafiken kan lägga ut namnet på den här spelaren. Ingen offside när Rubart kommer igenom. Nu kan han göra sitt första mål för AIK. Det gör han! Nej, jag tror att det är inhoppen Fredrik Molin som upphäver offside. Emeliusson igen. Ja, en bra boll till Andreas Andersson som kommer fram. Jajamensan. Andreas Andersson gör 1-1. Ja, där är han ruggigt farlig när han hamnar i en mot en situation med Magnus Samuelsson och vilken vändning han gör. Han är mycket stark med boll av Andreas. Fin löpning först och bra bollmottagning och vändning. Här kommer Rubart. Och han gör ju väldigt bra första ingripande. Strålande till och med. Mats Rubart. Lagerlöf. Oj, vilket spel. Alltså helt fantastiskt anfallsspel. Och det är ju Mats Rubart som ligger bakom det hela då. Men, vilket inhopp. Avslutningen är där med tillbakaspel och det var helt suveränt. Ja, det var en upprullning som heter duga.